Sluta där så polisen kommer ge dig en böter. Vet du vad det är? Vad? Vad gör du? Jag vad fan ska vi göra? Gå till bensinmarken, du kommer bli påkörd. Vad ska jag göra? Va? Jag behöver en öl. Jag har ingen öl. Nej, vad fan? Vad fan gör du på vägen? Ja. Vad ja? Allt är bra. Ja men allt är bra, du kommer bli påkörd. Ja, det är klart. Ja, det är klart, men du måste flytta där så polisen kommer ge dig en böter. Vet du vad det är? Vad? Jag behöver en fråga. Där kommer en bil. Ja, det skiter du i.